några intensiva sommarveckor finns den hos oss. Ekoxen, Europas största skalbagge. I 5 år har den levt som larv och livnärt sig på multnande ekstubbar innan den plötsligt förpuppas. När den kryper ur sin kokong, som är stor som ett hönsägg, lever den som fullvuxen färdigutvecklad ekoxe bara tillräckligt länge för att hinna fortplanta sig. Hanarnas ståtliga horn, som egentligen är överkäkar, har gett ekoxen sitt latinska namn, Lucanus cervus, där artnamnet cervus är latin för hjort. Och precis som hjorten så förknippas ekoxen med välstånd, makt och rikedom. Så mycket att den till och med återkommer som statussymbol i medeltidskonst. Det var den här som jag ville visa dig. Har du sett? Du som kan. Ja, men det är ju en svavelticka. Ja. Jaha. Den tappar färgen över vintern. Och nu ser vi att den är halvt uppäten av skalbaggslarver. Det här är ju en av de viktigaste tickorna. Jag fick en förfrågan här i början av 2000-talet om jag ville göra det här till Natura 2000. Och jag var jätteroad för att mitt stora intresse det är entomologi och framförallt fjärilar som jag håller på med mycket. Jag är jätteglad för det. Och jag sitter uppe på kvällarna och tittar efter ekoxar och hittar. För vi har väldigt mycket ekoxar. Jag har blivit begåvad att bo på ett ställe där vi har fullt solljus in i en ekpark. Och den ekparken då nedanför säteriet, den är både gammal och mäktig. Med mycket mulm som är helt perfekt för de här insekterna. Idag är ekoxen nära hotad, mycket på grund av att ekhagmarkerna växer eller planteras igen och omvandlas till produktiv skogsmark, som ofta betyder gran. Granen i sin tur skapar miljöer som är för skuggiga för ekar och ekoxar. De gamla ekstubbarna blir allt mer sällsynta. Därför måste vi hjälpa ekoxen på traven, till exempel genom att anlägga ekoxekomposter. Något som människan faktiskt gjorde redan på medeltiden. Ja, då står vi vid en ekoxekompost. Det vi har gjort här, för att liksom efterlikna naturen, för egentligen är det en ekstubbe vi efterliknar. Att vi har hyvlat bort matjorden, ställt stockar och fyllt på med lite lättare material. Här har vi använt sågspån, men man kan använda även sand. För att säkras mot vildsvin så har vi även spänt fast ett stålband runt de nedre stockarna här. Det ska bli lite svårare för dem att gräva upp och gräva fram ekoxelarverna som är riktiga mumsbitar för dem. Här har vi ett perfekt ekoxehabitat. Vi har en sydsluttning ner mot en sjö. Det blir en jämn temperatur hela året. Sluttningen här gör ju att solen ligger på och värms upp lite extra under hela året. Det är även väldränerat här. Det blir inte blött i marken, för det är någonting som ekoxeslarv inte gillar, att ligga i en fuktig miljö. Så det blir torrt. Sen den här platsen är vald också med omsorg. Att vi har buskar, vi har träd där de kan klättra upp i och flyga iväg. För de har svårt att starta från marken. Först tar det några år då innan det har blivit så rutten yta på veden så att ekoxehonan tycker det passar för sina larver. Den kommer hit, kryper ner och lägger äggen flera decimeter ner i marken. Och sen tar det upp till 5 år innan ekoxelarven kläcker. Men i Sverige har vi sett nu de här komposterna som börjar bli 8-10 år. Där börjar kläcka ekoxar nu. Så det har varit succé, kan man säga. Högt där uppe bland trädkronorna flyger den fortfarande, ekoxen. En sommar till. En sällsam upplevelse. Låt oss bevara den. Producerad med hjälp av medel från EU:s LIFE-fond.